Snyggt! Jag gick vänster. Oh, sorry! Upp, snyggt! Han är förbi, jag kan inte hålla. Han är en kvar vänster oss. Han är hård. Ja, han står vänster där inne sen. Vänster är en fotboll. Vänster, jag går på. Håll vänster. Rätt! Håll ett par, Simon. Han kommer från höger, han kommer från höger, han kommer från höger. Japp! Lite höger han. Höger runt om, höger runt om. Här är folk, ja. Två stycken lärare. Jag hör det, jag fortsätter gå.